Grande. Låter jag fortfarande med robot? Jag kan ja. Ha jo, sant. Det är löst skitbra. Robot. 5, 4, 3, 2, 1. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Så kötter. Det är inte spännande. Beware. Vrid bort. Beware. Lägg bönerna. Beware. Stacka på bak. Beware. Run away, little girl. Beware. Det är lugnt. Another way sock. It will be not it. Nothing. Beware. Jag låter inte en still smart. Jaha, ska jag köra vidare eller? Nej, jag tar bassan. Måste bara ställa bassan. Okej. Beware. Beware. Jag har det sett. Ja. Beware. Lugnt. Jag är på väg in igen. Beware. Freeze. Jag är inte rådare fast. Nej, jag precis. Beware. Så. Jag parerar första slaget till höger. Drafta. Den fick jag inte. Beware. Står en pest under oss. Klara. Necromancer. Beware. Kan hon inte drafta? Det är en priest här. Och jag har taunt ban uppe sedan börjar komma. Det där fusion som priest. Beware. Se till nästa taunt. Du kan taunt den. Beware. Alla range kan stacka. Beware. Och förra veckan, stå där vi stod förut. Beware. Ni får lite kolla. Anka. Beware. Ja. Kom ihåg att stacka. Beware.
tända alla varlagen också. Tror. Beware. Flykta. Beware. Någon klickar på orben? Mm, jag har den. Gå inte för snabbt, vi är fortfarande kvar en orlov här bak. Jag kan inte gå på den där. Ja, det är en andra orlov, jag har en orlov på mig också. Beware. Beware. Kan jag ta antabossen? Bra tomt. Mm, och så döda flamecasterna direkt. Åh, oh, den här jobbig. Jag har ingen tomtbanner här nu. 20 sekunder. Kanske. 20. Det är lugnt. Första headsen är lätta. Ja. Det är sen när de andra kommer sen som det är jobbiga. Ja. Kom gärna nära den ringen här ifall ni har agro eller något. Vill jag ska ta en björn? Jag kan ringa på senare. Också. Och på björnen. Beware. Döda shamanen efter. Jag inte drafta framkasten nästan. Ingen ton där. Beware. Beware. Nu kommer Dynamancer. Jag har en droppar. Kan ta henne? Jag köper tillbaks. Ja, för länge sedan. Ta den som var. Det är Totem där, I don't. Väldigt bra stackat med Alsen, det här gillar jag. Beware. Din Chain Lightning gillar det. Ja. Tar du bossen? De har ju inte kastat några curse. Nej, skitbra. Beware. Jag ställer han i mitten här nu. Ja. Beware. Alla stackar. Gudmarer. Det brukar, ja. Jag kan inte lägga ut market som jag blir internal error. Kör staty. Ställ dig på staty. Vi börjar sen nu, kör. Nej. Vi ska döda... Alltså, på den andra snubben. Ja. Har inte landat den. Beware. Han kommer om åtta. Skjut iväg dig, dinosaurier. Banner. Rix. Beware. Bra. Beware. Beware. Any guidance? Beware. Har du sett det så mycket? Ja. Jag drar Avatar. Det är lugnt, det är bara vänta, jag tar 30 kåpers. Jag vill ha en dinosaurie på. Beware. Ja, jag kan ta den. Do it. Tack så mycket. Beware. Mm. Det var lite cleanare den första bossen. Ooh.
Oh. Grattis till löken, säger jag på den där. Vadå löken? Jag vet. Har inte jag någon chans på den där? Ja just det fanns en borke också. Oh. Jag ska coina. Jag fick guld. Ja, ja, vill ha den. Vi coinar ju båda två borke. Jag coina. Jag vill fan ha tre grejer från den här basen. Ja. Inte mer. Näcket. Ringen. Staffan.